Roberto Baggio är nu tillbaka i det italienska landslaget. Genrep på Ullevi ikväll mot ett pånyttfött svenskt manskap. Vad Tommy Söderberg kunde anteckna under första halvlek var att 31-årige Baggio verkligen ville spela till sig en plats i startelvan mot Chile nästa torsdag. Det visade han redan i matchens första anfall. Den gamle skyttekungen verkar idag vara farligare som framspelare. Ravanelli fick smörpasset och dundermissade avslutningen. Det gjorde även lagkaptenen Paolo Maldini när han smugit upp från sin vänsterbacksplats. Första halvlek var snålare än en smålänning. Inget av lagen bjöd på ett endaste dugg, men Stefan Schwarz bjöd på en riktig vänsterslägga som kunde blivit sommarens hit om skruven varit lite svagare. I första halvleken så såg det ut som om det var två kinesiska murar som spelade mot varandra. Ja, jag vet ju inte hur det ser ut när kinesiska murar spelar, om det är lite statiskt då. Det kanske är tanken då. Jag tror det är kopplat till att det var två trötta lag. Sen i andra halvlek så visade vi lite vinnarskall och vågade kliva fram och gjorde det bra och började skapa chanser. I andra halvlek försvann också Roberto Baggio ur matchen och lagkompisen i Bologna, Kenneth Andersson, började istället röra på sig. Henrik Larsson tyckte själv att här borde det varit mål. Det borde det egentligen varit i nästa sekvens också, Roland Nilsson förklarar. Jag var inte beredd på att jag skulle få någon passning utav Magnus där överhuvudtaget. Så när han passade så skrek han att det kommer två i ryggen och vad fan ska jag göra, tänkte jag. Jag försökte få det tillbaka och så det är gräsigt strävt där, så jag fick inte tillräckligt med kraft på den, men han redde upp det i målet. Det här var en riktig 0-0-match som slutade 1-0 till Sverige. Kenneth Andersson i 45:e minuten av andra halvlek. 1-0 mot Italien och 3-0 mot Danmark. Och ranka de två. 1-0 mot Italien är mycket, mycket bättre, för jag gjorde mål. När Kenneth Andersson gjorde mål, vad sa Tommy Söderberg då? Wow. Det var allt? Ja, det var. Nej, men det var ju... Man var väl lite inställd, det kom lite överraskande. Det var, vi brukar prata om att sista minuterna, då stänger man lite. Då var det 0-0, då var det man kanske mer förväntat. Mm, vad kul att äntligen börjat lossna för Tommy Söderbergs grabbar. Vi håller oss kvar på västsidan och konstaterar att de fyrfaldiga svenska mästarna i volleyboll, Kungälv, tvingas dra sig ur elitserien och lägga ner sin verksamhet. Svag ekonomi anges som den direkta orsaken. I lördags kväll årsdebuterade Ludmila Engqvist med den äran i spanska Sevilla. Och ikväll inleddes friidrottssäsongen på allvar här hemma i Sverige. Och därmed också uppladdningen inför EM i Budapest i augusti. Aftonens tävlingar på Lidingövallen utanför Stockholm lockade hela den svenska eliten. Patrik Bodén har aldrig varit starkare i säsongsöppningen. 83-95 i en tävling i Karlstad för två veckor sedan. Kvällens kyliga tävling på Lidingövallen inledde han med måttliga 80-95. Det blev hans bästa. Han vann 5 meter bättre än norrmannen Fagernäs. Idag kände jag liksom att det var lite, man började bli bekväm också. Förhållandena var inte så bra och sen var ansatsen alldeles för kort också här. Världsmästarinnan Beatrice Faumina från Nya Zeeland, given favorit i diskustävlingen, har kastat 68-58. Ikväll landade hon på 62-97. Hon vann före Anna Söderberg som har det svenska rekordet på 64 meter. Hon var jämn ikväll, alla kast över EM-kvalgränsen, 60-54 som bäst. Herrarnas sprintfinal är 100 meter, en uppgörelse främst mellan Patrik Lövgren på bana 3 och Peter Karlsson på bana 2. Lövgren vinner på 10.48 före amerikanen Rod Tolbert, Peter Karlsson på tredje plats. Duellen mellan Maria Akraga och Malin Evelöv på 800 meter uteblev. Evelöv äter penicillin och kan inte delta. Akragas främsta utmanare, spanjorskan Menendez och tjeckiskan Eva Kasalova. Akraga drar ifrån på upploppet och vinner på den måttliga segertiden 2.03.39. Man blir nervös oavsett vilket motstånd man möter, men naturligtvis hade det varit, hade Malin stått där så hade det, vet jag, att det hade krävs lite extra, så att, men jag kan inte säga att det berodde på det, jag tror inte sprang fort än vad jag gjorde idag. Friidrott av världsklass var det i Holland igår kväll när Haile Gebrselassie från Etiopien slog världsrekord på 10 000 meter igen. Tiden korrigerades så småningom till 26, 22 och 75.
Vinnare av dagens bergsetapp i Dolomiterna var italienaren Giuseppe Guerini. Men det är tvåan på den här bilden. Marco Pantani, också han italienare, som övertar den rosa ledartröjan från schweizaren Alex Sylle i Giro d'Italia. Pantani har nu en 30 sekunders ledning. Martina Hingis mot Venus Williams i vad som betraktades som ett hatmöte. Det är känt att de här båda 17-åringarna inte har speciellt mycket gott att säga om varann. Båda anser sig vara bäst i världen. Hingis tog första set med 6-3 i kvartsfinalen i franska öppna mästerskapen. Två segrar var hade de här mot varann i år inför det här mötet. Men idag var det schweiziskan som dominerade. 6-4 i andra set. Hingis klar för semifinal. Och i herrsingeln blev två spanjorer idag klara för semifinal. Felix Mantilla som slog ut österrikaren Thomas Muster och Carlos Moya spelade bort chilenaren Marcelo Rios som därmed missade chansen att återigen bli världsetta. Och så har det varit stor föreställning på Täby galopp varför vi hämtar kvällens dubbel just därifrån. Och vilka huvudpersoner det var i den här föreställningen. Två bröder och ett dräktigt sto. Det handlar om vårsprint med 300 000 kronor i första pris. Gamla Sverigebekantingen Heaver Golf Road med Pat Eddery går undan allra bäst. Jagas av fem Stantall Paul Eddery. Det blir tätt in på mållinjen men 10. Heaver Golf Road gör det igen innan hon snart blir mamma. Stockholms stora pris handlade det om och en världsstjärna i sadeln. Cash Asmussen, en amerikan som är verksam i Frankrike och där har sopat hem 5 franska championat gästa för första gången Täby. Det kan väl bara sluta på ett sätt. Spelarna var inte helt med på noterna när han red in 3 gold tee till en mycket, mycket fin seger. Nästan 9 gånger pengarna. På dagens dubbel ger kombinationen 10-3, 34,68. Till sist påminner vi om sportens direktsändning på söndag från den 20:e upplagan av Stockholm Marathon. Och redan ikväll trotsade nära 20 000 damer det trista vädret här i huvudstaden. De ställde upp i vårruset över 5 kilometer. Snacka om bredd. Alla finns naturligtvis inte med i söndagens mara. Men säkerligen Jenny Åkerberg som var snabbast i afton. Ett grattis till henne och alla hennes tuffa systrar.